Du har inte gjort något illa, så du fick bara ett slag i huvudet. Alla andra får två. Så ja. Och så... V siktar man till och med. Kan jag få det one shot? Oh, snyggt. Hej hej och välkomna till Saints Row 2 på Rickeboy. Det här kanske ni inte trodde att skulle komma tillbaks till... Nu pratar han. Till, vad heter det? På Rickeboy. Men det gjorde det. Tammes 17. Nu är Saints Row 2 tillbaks. Vi ska så. Har vi alarmet ställt? Och ja, vi ska... oj, nu... Slår de ihjäl någon här? Vi ska gå upp och byta kläder här. Så, till att börja med. Vi... vi kan ta den där. Det här blir bara ett sån här random avsnitt. Det kommer inte att bli någon serie av Saints Row 2 igen, tyvärr. För att jag ska snart sluta, så därför blir det inte något mera av det. Shoes, vad ska vi ta för skor? Några som det går bra att springa med, de där. Så ja. Då var vi klara. Kan vi ta bort... oh, där. Overchurch. Nothing. Så. Nu är vi igång. Och det här är då alltså bara ett... vi ska se nu. Det är så länge sedan jag har spelat så jag hittar knappt ut. Det här är bara ett avsnitt för att visa att... Oj, jag måste lägga på fusk. För att visa att... never die. Och... nej. Vi ska se, weapon. Eller var satte man på? Nej, inte där. Gjorde man i world. Det här är bara så här för att... Karma's hole. För att jag kände helt enkelt för att spela Saints Row 2 idag. Och det blev det då. Jag kan... poängtera att jag inte har spelat sedan nu tror jag vi har alla fusk här sedan livestreamen som det skulle bli den 7 juli i fjol. Jag har inte spelat Saints Row 2 sedan dess. Minns jag hur man där hittar man vapen. Hur siktar man? Så där bara. Aha. Du där. Got to go. Nu ska vi se. Den där. Visst. Wow. Oj. Okej. Jag tror jag måste öva lite på... Vad var det jag tänkte? Hur tar man upp? Där var kartan. Oj vad det var inzoomat. Dit tänkte jag åka. Jag måste nog öva lite på hur man kör, tror jag. För att... det är... Oj, vad det känns ovant. Det här går inte alls så bra. Känns det som... Åh, det... Är det... va? Kan jag prata, eller? Läggar det, eller är jag allmänt... Det känns som att muspekaren är så... Säg inte att jag har ställt om det också. Display. Finns det här någonting? Nej, det är display kanske inte. Controls. Mouse sensitive. Mouse sensitive. Vi sänker den till 30 tror jag. Hur kan jag ha spelat med så här hög mouse sensitivity? Det är ju omöjligt. Nu är det bättre.
Oj, ursäkta mig. Jag hade för mig att man kunde hålla in höger och sikta, men det kunde man inte. Förresten, jag vet inte vad jag har sagt, för jag kommer inte ihåg. Och jag blev så exalterad över att få visa er Saints Row 2. Oj, ursäkta. Och jag kom inte riktigt på vad jag tänkte säga. Så att ifall jag inte har önskat er en trevlig måndag redan, så trevlig måndag på er bara, kära tittare. Hoppas, ursäkta mig, att allt är bra. Oj, snyggt. Du. Gubbe. Eller tant. Och så kommer en sån där tjockis. Förlåt. Det var inte illa menat åt någon riktig människa. Men åt hon. Kom hit. Jag ska klappa ihjäl dig. Det här har ni sett många gånger. Pengar. Jag tror vi tar... Det här brukar vara roligt. Så. Aj. Jag brinner. I will burn. Så. Haha. Det här är jättekul. Åh nej, polisen. Hjälp, polisen kommer. Polisen. Vad var det här för någonting då? Grenade launcher. Ah, man kunde... Wow. Oj, jäklar. Förlåt att jag svär. Vi ska se vad vi har för bilar. Wow, den... Det var länge sedan. Oj. Jag minns knappt vilka bilar. Nej, men ska du sluta skjuta på mig? Oho. Jag har tagit mig vatten över huvudet. Vi kollar bilarna sen. Det här kan bli ett ganska långt avsnitt. Bara för att jag vill hinna uppleva det mesta av Saints Row 2 i ett avsnitt. Det vill säga sammanfatta allt som har hänt i princip. Och bara leka runt. Egentligen hade jag tänkt spela in Grand Theft Auto också. Men det har jag problem med eftersom det inte funkar. För att det laggar ganska mycket mera. Wow, inte hoppa ut här på... det laggar mera än Saints Row 2. Så det uteblir. Uteblir. Kan jag flyga längre? Ja, det var enkelt. Jag vill hitta ett mål. Där. Nej. Så. Jag tror jag har blivit lite bättre på tangenterna i alla fall. Var är tåget? Jag tyckte jag hörde tåget. Voist da tåg. Hur? Så där. Går vi neråt nu? Nej. Hur gör man det då? Så där. Jag vill hitta en bil att spränga. Så. Där som. Det här är jätteroligt alltså. Helt på riktigt. Inte i verkligheten, men i spel är det sjukt roligt. Som man kan säga, om man vill. Det där gick inte att spränga. Det där gick att spränga. Vi ska se om vi kan få en helikopter efter oss. Hörde du? Stig uppåt. Jag måste ställa om mitt alarm. Det här blir en 30 minuters video. Stopp. Nu kör vi 20 minuter från och med nu. Istället har jag ljudet här på. Ganska högt också till och med. Så ja. Så fortsätter vi. Vi ska få 5 stjärnor, tror jag är möjligt. Nej, nu sjunker vi igen. Nej, det där är en av mina vänners bil. Så.
Sådär som. Kan vi spränga någon mer bil? Wow. Där, tåg. Jag trodde att det var någon annan, men det var min bil. Okej, det här kanske inte är så roligt att titta på, men det är jätteroligt att spela in faktiskt. Om man gillar att spränga saker. Utan att det laggar för mycket. Nu flyger vi vidare en bit. Det känns som att orsaken till att det gick så dåligt i... Okej, det här... Men jag tror att min dator har blivit bättre på att klara av Science Rover 2. Oj nej, nu fick jag något gäng efter mig. Respekt för att spränga någon. Vad är det här för spel? Kan man fråga sig. Kan vi spränga den där? Jaga. Spräng upp. Så ja. Nu som. Nu snackar vi. Kom och försök plocka ner mig då. Det kan ju... Har jag besök? Ja, där kommer besök. Nu. Försöker de skjuta på mig? Jag tycker att speciellt såna filmer där det finns en helikopter eller flygplan som jagar någon. Såna tycker jag är extra roliga, faktiskt. Nu. Där skjuter någon. Så ja. Ingen överlistar mig ännu. Nu ska vi se här lite. Där kommer den till. Kan vi vända oss om och bara sikta? Kan vi få ner honom? Det är bara... Genom att bara skjuta. Vart for han? Där for han. Hur? Vad kan vi? Det där är det enda vi har att tillgå. Så ja. Ja. Oj nej. Någon bombar mig. Bombman. Kom inte här och tro att du är något. Så ja. Nu så. Nu ska vi se. Vad var det annat jag tänkte göra i den här videon? Var det någonting annat? Ja, men det var det väl. Vi ska se. Varför trycker jag på fel knapp? Det finns kartan på ESC på i Farming Simulator. Därför klickar jag där. Vi ska se. Vad heter de nu för tiden? Nej, inte den där. Där. Ska vi åka dit? Nej, giftshop var det där. Var finns... Där. Vi åker dit. Vi flyger dit. På vägen dit kan vi ju spränga någonting. Så ja. En helikopter nere. Var det någon mer? Tänkte väl det. Vi flyger vidare. Och det var mulet idag. Jag tror det är min helikopter som röker lite. Där kommer den till. Var for den? Där. Den jagar mig. Jag skjuter som en katta. Chingis conmigo. Det är sikta fel. Det var inte rätt, men det var fel. Så ja. Ett råd till alla barn. Gör inte så här hemma. Det blir en dyr affär. Kan vi... Spränga helikoptern. Helikopter. Helikopter. Var är den andra? Nej, jag tyckte det lät som en till. Vi flyger upp hit. Och landar... Här. Wow, nej. Nu är klockan någonting.
För nu ringer det. Nej, det var nästan snyggt. Vi gör ett nytt försök. Åh, jag brinner. Vi ska se. No gang och no cop. Så ja. Och så börjar han gå. Inte skulle jag tro det. Vi ska se, vart ska vi? Oj, förlåt. Sorry. Hopp, hopp. Var är... Oj, förlåt, ursäkta mig. Hur... Är jag jättelångt borta, eller? Nej, inte så. Vi tar över bron här. Jag ska gå och shoppa kläder. Tänkte jag. Vart än man tittar finns det älskande par. Ja. Par som älskar varandra. Film från 1964. Älskande par. Var är klädaffären? God dag, herrn. Herr och fru. Vad ska vi ta? En fjäder i hatten? Nej, den ska vi inte ta. Jag vill faktiskt... Vart ska man gå för att... Kan det vara hit? Är det dit man ska kanske? För att ändra hårfärg. Det måste väl vara det. Nå. Där går man ut. Nähä, fel håll. Nu har paret gått. Det gick snabbt. Hur? Nej men så fel knapp igen. Jaha, det var inte så långt. Spring, spring. Är den här tom? Nej, det var den inte. Jag tänkte om det finns någon tom bil någonstans kan vi ju ta den. Jag vill inte ha polisen efter mig. Så därför... Därför så... För att jag ska handla så vill jag inte ha polisen efter mig. Vem pratar han, hon med? Det var en hon, men i alla fall. Och jag fattade inte vad han sa, men säkert var det bra. Hallå, hallå. Jag har bokat tid. Jag går in direkt. Yes. Här. Jag vill gärna ha svart hår. Så. Ingen mustasch. Och inget skägg. Så ja, tack så mycket. Kan man... Ja, man kan byta hår också här. Vad ska vi ta för hår? Den här liknar på mig, så den tar vi. Kan vi ta fram och sikta? Hur siktar man? Den där. Hallå? Jag siktar på dig. Ser du det eller? Nähä. En dog och ingen bryr sig. Okej. Hur? Okej, sådär.
kom hit och slåss som ett djur. Eller vad du är för någonting. Nästa patient, varsågod. Jag drar vidare. Hej hej. Jag har skaffat en dator. Vill ni veta vad jag betalar? Ett liv! Så. Nej. Jag betalade ingenting. För jag tog den från plastic surgery. Alltså, vad heter det på svenska? Jag kommer inte på det just nu, men kom hit, jag ska... Det går fort, jag ska bara klappa den här... Oj, traktor. Så ja. Vad heter plastic surgery på svenska? Plastikoperations... Men vad heter stället där man gör plastikoperation? Polisen! Det var inte ens polisen. Lugnt, kan klappa ihjäl dig. Så. Han var visst polis! Nähä, han var polis. Sorry. Du ska få en snabb... Så ja. Jag ska gå vidare med min monitor här. Eller dataskärm som jag vill göra att kolla det. Vem är det som skjuter på mig? Jag har oändligt med liv. Så jag dör inte så lätt som du. Så ja. Du har inte gjort något illa, så du fick bara ett slag i huvudet. Alla andra får två. Så ja. Och så... V siktar man till och med. Kan jag få det one shot? Oh, snyggt. Oj, du är livsfarlig du, tanten. Kan hon slåss? Det kan hon. Jag ska handla fordon. Faktiskt. Jag ska vara... Så ärlig, jag tar inte något av mina egna. Vi tar en ganska snabb, men inte allt för snabb. Så vi tar en sån där. Wow! Oj, voice crack. Så. C, X, X till och med. Så ja. Vad behöver vi för den? Kan man... Hur kastar man? Så kastar man. Sorry. Den var ganska snabb den här, känns det som. Kanske för snabb. Jag är lite hes. Skriv för övrigt i kommentarerna vad ni tycker om Saints Row 2. Är det bra eller dåligt att jag spelade igen? Eller vad känner ni personligen? För jag tycker att det är jättekul. Brum brum. Min bil, min väg, mitt alltihopa. Wow, det gick snabbt. Brinn! De kan lyda order i alla fall. Nu ska jag göra någonting som jag har tänkt på. Och som också händer i en Bond-film, om jag ska göra reklam. Gå in och kolla på Tomorrow Never Dies. Så vet ni vad som händer. Det enda som saknas är att jag ska bli jagad just nu. Men det kan vi nog fixa. Ja, en polis jagar mig. Men det är till fots. Nu försvann han någonstans. Han gick hem. Förlåt att det hörs när jag klickar med mina tangenter här. Jag är hemskt ledsen för det. Men vi ska se nu. Kan man... Aha. Kan man åka här? Wow, ursäkta. Man kan åka mellan husen. Wow. Är det två parkeringshus? Nej. Eller? Det är det. Tamme 17. Men jag vill ju bara... Kan vi... Hopp. Okej, nu vet jag hur vi gör.
Jag stiger ur bilen och så ställer jag mig här med en molotovcocktail. Ska vi... Nähä? Finns det inga människor här? Ingenstans? Finns det inga människor i den här stan? Hopp, hopp. Finns det här? Där finns en människa. Kan vi sikta så där långt, man tror. Med V. Och stig upp. Var vänlig, stig upp. Stig upp, sa jag. Kan vi få honom att... Så, tack. Kan vi få honom att stiga upp, tänkte jag säga. Men det fick vi. Det går inte att... Det där då? Det där sprider skräck i alla fall. Nu blev det fart på. Det är det där man säger... det är det där man kallar vad är det för klockslag då? Om det är morgonrusning. Jag är dålig på PM och AM. Så jag vet inte. Kväll måste det väl vara. Eller? Nu ska vi se. Jo. Så här tänkte jag göra. Om vi bara kan köra som vanligt folk. Så. Och. Nä. Så. Och. I. Så. Och så ska ni få se. Mina damer och herrar. Ni ska få bevittna någonting som ni aldrig har sett. Och som ni aldrig kommer att få se igen. Jag hoppas att det blir snyggt. Här kommer det. Nä. Jag kör fel. Nämen. Förlåt att jag låter arg. Men kan jag köra som jag hade tänkt? Oh. Så, backa. Nähä. Så. Och lite. Så där. Eller. Backa lite ditåt. Och lite så. Så där. Nu blir det snyggt. Förhoppningsvis. Den knappen. Yes. Då kör vi. Så. 3, 2, 1, kör. Nu. Nähä. Det var nästan snyggt. Ah, det var fel håll. Nu vet jag. Vi testar det istället. Den. Vart? Ah, de syntes knappt. Så. Snyggt. Precis nästan som jag tänkte. Åh, min bil kom också ner. Helskinnad och allt. Du ska brinna igen. Aj. Ni ska också brinna. Så, brinner. Och min bil också. Jag skiter i att jag just kastat bort 50 000. Jag har ändå 2 miljoner. Så, brinn. Brinn. Äsch. Men det var nästan snyggt. Så ja. Kan vi den där? Var ska vi... Har vi någon... Där har vi en vakt. Om vi byter vapen och tar motorsågen istället. En gammal klassiker. Och nu ringer min timer också. Det var 30 minuter som gick väldigt snabbt. Tyst. Nej också. Sådär som. Två lik. Kolik. Byt. Sikta. Shoot. Snyggt.
kan vi fånga tanten? Nästan. Så ja. Okej, det var kanske lite dumt att kalla henne för tant, men... Nu vet jag. Innan vi slutar det här avsnittet ska vi se om vi hittar en båt. Bara för att... Det var ingen båt. Sorry. Oj, förlåt. Det var inte alls meningen. Bara nästan. Du, kom. Hur gör... Oj, fel knapp. Hur... Vad är den... Nej, hur... Bort med vapen. Motorsåg också. Den. Nej, inte den. Vad är den då? Eller vilken knapp var det? Nå, no, kom hit bara. Vilken var det? Hur tog man in någon? Kan man kolla det så där snabbt? Det fanns ingen båt i alla fall. Det var ju synd. Control setup. Grab. Vi ska se. Crouch. Grab human. Left control. Var det den där? Det var det. Okej. Nu ska vi... Oj. Det var hemskt. Upp. Ingen såg det där. Vi hotar den här gamla gubben här. Oj, nej. Det gjorde vi inte alls, tydligen. Då tar vi gubben istället. Hallå? Du får flyga. Snyggt. Så. En passagerare är död. Kan jag... Oj, det var nästan snyggt. Ja. Det finns bara en sak att göra i en sån här situation. Och det är att tacka så mycket för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. Gilla, dela. Du stör mitt avslut på videon. Du är död. Du är också död. Så. Som sagt, ni får jättegärna lämna en kommentar. Gilla, dela och prenumerera. Så ses vi igen i Farming Simulator, kanske. Eller troligtvis på torsdag. Så att ha en jättebra vecka fram tills dess. Så ses vi på torsdag. Tack för idag. Hej då! Nej, nu fastnar vi där. Tack så mycket för idag, som sagt. Nu ska jag avsluta videon på det bästa möjliga sättet. Enligt mig då. No. Okej, jag måste vänta lite. Tack för idag. Hej då!